Ja, nu är det dag två här på GameX och vi bestämde att vi skulle träffa ett par brudar här i den här tiden. Och det har vi nu gjort. Hela Mortal Kombat-brudligan tänkte jag säga. Hur känns det? Bra, vi hinner typ gå så här 5 meter och sen så är det fotografering i 10 minuter och sen hinner vi gå 1 meter till och sen, ja. Det är ju så att vara världskändis att man hinner ju knappt fightas tänkte jag säga. Men vilka är ni här nu då, ska vi säga? Jag är Scarlett. Från vilken Mortal Kombat är det där då? Vad sa du? Vi är från senast allihopa alltså. Och du är då? Melina. Snyggt, snyggt. Och här har vi? Jade. Jade. Mm. Och Sonya Blade. Sonya Blade. Det är ju en gammal klassiker som man säger. Ja, men riktigt snygga dräkter här alltså. Det ser lite kallt ut, är det där? Ja, det är lite kallt när man är ute i alla fall. Men här inne på GameX så är det faktiskt väldigt bekvämt att ha de här kläderna. Det är lagant. Ja, det är mycket kärlek och värme här inne också. Tack så jättemycket tjejer. Och lycka till med ert cosplayande i framtiden. Så gör vi ett peace in i kameran allihopa. 1, 2, 3. Peace! Här kan man köa 4,5 timmar till Diablo 3-betan. Och alla vill spela Battlefield 3. Nintendo har massor med 3DS-spel som vi redan har spelat. Du kan testa Zelda, du kan lyssna på musik, du kan göra vad som helst. Nintendo. Massa kändisar finns på GameX. Vad säger du, Batman? I'm Batman. Det finns ju inte bara spel här på GameX utan hur mycket samlar figurer och t-shirt och allting som helst. Vi har någonting med toys ligger i hörnet där. Nerdworld, massa från Örebro. Går man vidare kommer man hit bort till sci-fi-bokhandeln där det finns böcker och spel och figurer. Och jag hittar något riktigt schysst här inne i hörnet. Ska vi se om vi kan pressa oss fram till... Oh, ursäkta. Mega med nyckelringar, vet du. Så jävla fräscha. Och in med sig komplett utan Super Motaro. Här kan man köpa retrokontroller, leksaker och de har montrar, arkadmaskiner och grejer. Svinbra. Och som vanligt, Microsoft bjuder på Kinect. Det är massa mindre utvecklare här också, inte bara Nintendo, Microsoft och Sony. Här kan du prova på grejer som inte har en aning om vad det är för någonting. Så, ja, det får man göra på GameX helt enkelt. Förra året var det Black Ops som den stora kön var till. I år är det såklart Modern Warfare 3. Och kön går runt hela byggnaden. Folk står med plakat och säger att spelet är bra och det är dåligt. Och vi kommer inte spela det. Här har EA massa spel, Need for Speed Run, Battlefield. På andra sidan ligger SSX, där får vi inte lov att filma, så det gör vi inte. Magic Gathering är självklart på plats också, här kan du få pro tips, du kan testa på spelet och du kan få gratis lekar. Butiker som Game och webbhallen finns på plats, massa schyssta mässpriser, hörlurar, grejer, allt, det är bara att hoppa. DreamHack är såklart på plats, vi har StarCraft-turneringar, FIFA-turneringar, Street Fighter, som vanligt fullt ös. Har du hittat några Pokémon här på mässan då eller? Ja. Nej, då, men vi har faktiskt sett en Pikachu, eller vi har inte sett den, men vi har hört talas att det ska finnas en jäkligt stor Pikachu här. Du har inte sett den? Ja, det har jag också sett, fast jag inte hittat den. Ska du fånga den Pikachu? Jajamän. Ska du fånga alla? Jajamän. Härligt. Ja, Emily, du testar nu PSP Vita. Hur känns det? Ja, känns väl bra. Är det en väldigt mäktig imponerande skärm måste jag säga. Vad tycker du? Ja, den är jättestor är den faktiskt. Jag är lite så här koncentrerad så det är svårt att... Ja, du är väldigt koncentrerad. Du är svår att få kontakt med. Så. Kan vi se lite hur det ser ut på baksidan? Touchskärm där, ja. Precis. Och du kan även spela genom att trycka mycket på skärmen här då. Ska du ha en? Nej, jag tror faktiskt inte det, men det lär väl bli att du köper den. Ja, det blir det. Ja, då har vi testat PSP Vita som kommer den 22 februari. Och jag kan säga så här, skärmen mäkta imponerande, riktigt krisp och bra bild. Väldigt lätt, vägde typ 0 gram. Det var väldigt skönt. Men spakarna var inte sköna. Nej.
Där hoppas jag att de gör någonting inför releasen, för det var inget skönt att styra Drake med de spakarna. Men imponerande maskin, jag hoppas och tror den kommer bli väldigt bra. Tack så mycket. Här sitter Pokémon-tränaren, vi ska kolla med han hur det går. Har du hittat Pikachu än? Ja, jag hittade en annan Pikachu, lite mindre. Har du fångat den? Nej, jag hade ingen Pokéboll med mig tyvärr. Loading Live ska strax dra igång här och vi sitter och förmyser lite. Och killarna ser laddade ut. Ser ut som Quasimodo. Nej, det är ljus. Fråga hur känns här innan? Ja, det känns väldigt trevligt. Alltid trevligt. Lite bättre än så kan du. Nej, jag håller mig inte trevligt. Ja, okej. Okay. Vad bra. Jag önskar dig verkligen lycka till. Tack så mycket. Jag kommer. Välkommen. Ska jag sitta där? Där ska du sitta. Den blir bara. Vi spelar in det här live på GameX i Stockholm. Det stämmer bra då. Och vi som pratar är Johan Hallstrand, Thomas Wiborg och vår gäst Patrik Ryuk från DICE. Varmt välkommen. Tackar, tackar. Och det här gör vi inför publik. De hör man inte, men de finns här. Hej publiken! Hej, hej! Nu hör man dem. Ja, det är kul då. Ja, eventuellt så kommer ni få höra dem mer. Ja, tatueringar är alltid kul, speciellt när det är tv-spelsmotiv. Och här har vi... Dennis Lövgren. Dennis Lövgren. Och vad har du? Någonting på din arm, va? Ska vi kolla där? Ja, jag har två saker som är spelrelaterade på min högra arm då. Det är en officiell artwork från Castlevania Symphony of the Night. Ja. Grim Reaper, va? Stämmer. Ja. Lite inte, jag har ju jäkligt mycket hår här, säger Emelie. Så att, du har ju inte lika mycket hår, så det passar väldigt bra på dig. Ja, tack så mycket. Ja. Jag brukar raka av med osthyvel annars. Okej, okej. Ja, det får man kanske göra för att hålla det. Ja, absolut. Vad bra. Ja, och dekorerat med fladdermöss, också Castlevania tema inspirerat då. Hade du något mer eller? Inte. Eller vad var de två du menar? Ja, okej, okej. Ja, du har inget så här på ryggen eller? Nej, inte alls, eller mellan benen. Nej, nej, inte det heller. Nej. Nej, inte än. Nej, vad bra. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear. Ja, då är första dagen slut på GameX. Vad trött det låter. Ja. Och vad var bäst då? Jag tyckte faktiskt vi fick gå in på någon lite sån här VIP-bås med Nintendo. Det tyckte jag var absolut bäst. Sitta en timme och spela i lugn och ro. Nya 3D-spel och lite annat smått och gott. Vad tyckte du var bäst då, Andreas? Ja, Nintendo var bäst. Det, vi fick spela Kirikarus, Resident Evil, Luigi's Mansion 2, Last Story och Pandoras Tower. Vad tyckte du var bäst, David? Alla spel som jag sa verkar jättebra. Allt folk jag träffar idag, hur kul som helst. Jättekul. En strålande dag. Nu går vi hem till... Nu går vi hem till hotellet. Mat. Hotellet och äter massa mat. Precis. Ja, nu ska jag vila. Ja. Peace. Som söker sin ägare. Jag har en gitarr. Som söker sin ägare.